sitter jag här med Staffan som är ansvarig för manusgruppen. Vad gör ni i manusgruppen och vad innebär det att vara med i den? Det är vi som skriver själva handlingen, och när man är med i den så krävs det att man för det första kan formulera sig i skrift förstås, och att man har bra idéer på vad folk ska säga och göra mot varandra. Så vi försöker att mejsla ut en handling här från en grovt tillhuggen berättelse till så småningom repliker. Och det är det arbetet vi precis är mitt i nu, kan man säga. Jag har fått höra att ni i år skriver lite annorlunda. Berätta. Ja, vi hade lite mer tidspress i år på att förklara karaktärerna, för att Stefan Jansson skulle börja rollintervjua redan nu de här veckorna. Och vi har fått egentligen bara 3 veckor på oss att grovt snicka till själva handlingen och spika alla karaktärerna som ska vara med för att vi ska kunna göra en rollbesättning. Så att det har vi börjat med, och sen arbetet framöver här nu, det blir att vi ska ju göra en deckargåta. Och det gör att vi måste pussla, vi måste plantera saker och ting, vi ska antyda saker och ting som ska leda fram mot lösningen på den här deckargåtan. Så att det blir verkligen som ett pussel faktiskt. Vi börjar med att skriva pusselbitarna. Och därefter får vi se vilka som passar ihop. Och sen har vi en berättelse förhoppningsvis till slutet sedan. Staben, vad är det för någonting? Stabsarbetet består av att vi måste ha ett antal lärare som har ansvar för de olika områdena som vi jobbar i. Stefan Jansson är ju den stora spindeln i nätet, som det så vackert heter nu för tiden. Och den konstnärliga ledaren, det är han som bestämmer arbetets färdriktning och är regissör dessutom och har övergripande ansvaret. Jag har hand om manusgruppen som sagt, och sen har respektive lärare som ingår i staben ansvarsområden som musik, mask och kostym, scenografi, affisch och sådana saker. Och vi måste ha det övergripande ansvaret och samarbetet förstås för att det ska bli någonting i slutändan. Men sen är det ju eleverna, det är ju ni som ska göra arbetet i de här olika grupperingarna förstås då. Men stabsarbetet är viktigt, för man måste ha en ledning i sånt här stort projekt som det ändå är. Spontant, vad tycker du om årets manusgrupp? Årets manusgrupp är den särklass bästa vi har haft faktiskt. Alla gör det de ska, de tar läxorna på allvar. Vi har lyckats få till det fast det har varit så tidspressat. Och de har väldigt många goda idéer som vi hoppas nu ska bli de här pusselbitarna så småningom till en hel berättelse. Men det känns jättebra. Mycket nöjd med årets manusgrupp. André, du är ansvarig för affischgruppen. Hur går det i er grupp? Det går väldigt bra faktiskt. Vi har ju jobbat med det här förra året, med förra årets projekt. Och vi har en ny från den andra klassen då, i tvåan. Hon är erfaren och så med Photoshop och så här, så att det har gått jättebra i år. Mycket bättre än förra året till och med. Så det går väldigt bra. Mm. Vart har ni fått inspirationen till era affischer och flyers och så? Vi har tittat på gamla affischer som kommer ifrån den tiden då som vi jobbar med, 1962. Tittat på färger och former och hur man byggde en affisch på den tiden, komponerade liksom affischer. Så på så vis har vi kommit fram till det resultat som vi har nu. Vad tror du personligen är viktigt med affischer och flyers i sån här produktion? Ja, själva vitsen med att göra det är ju att sprida budskapet. Att man gör någonting som är viktigt och intressant. Och ja, man får uppmärksamhet, att det blir en marknadsföring, helt klart. Det är ju jätteviktigt för ett sånt här projekt att synas. Så får man ju tänka liksom på färger och tiden, så att man sänder rätt budskap också till de som ser affischen och flyersen. Skapa ett intresse, helt enkelt. Hur tycker du det går med alla gruppernas arbete? Det går bra. Alltså, om man får tro på vad Staffan säger med manusgruppen, så har han aldrig haft en bättre manusgrupp under de åren som vi har jobbat, alltså sedan 2008 när Staffan kom in i arbetet. Och det tror jag faktiskt, det har gått väldigt, väldigt bra. Och vi bär med mycket rutin i år från tidigare. Till exempel med affischgruppen som vet exakt vad de ska göra. Och det stämmer med alla som har varit med året innan. Det är väldigt, väldigt viktigt att det visar att det är väldigt bra att vi kör varje år. Då lär man sig mer och vet exakt vad man ska göra året därpå liksom. Du har ju hand om dramat och karaktärerna och mest koll på helheten. Hur är det att vara liksom högsta ansvariga för ett sånt här stort projekt? Ja, det är svårt. Men det är också, måste ha en stor ödmjukhet, för det är inte min berättelse som jag berättar. Det är manusgruppens idé och
det är liksom deras arbete som jag måste på något sätt visa och göra verklighet av, vilket ibland är väldigt svårt. Men det är både roligt och stundtals jobbigt. Så, men det är ju ändå eleverna som bär det här. Så att det, på det sättet så känner jag att jag bara att jag är mer en samordningsfunktion än någon sorts ledare eller diktator. Så. Det är jag inte. Hur gör du när du bestämmer vem som ska vara vilken roll och karaktär? Och hur tänker du då? Ja, det är lite olika. Det beror på vilken karaktär det är och också vem som spelar de andra karaktärerna. Måste det stämma personkemiskt mellan till exempel om man tittar på ett äkta par eller en familjerelation. Den måste stämma väldigt bra. Och dels så försöker jag tänka, om jag tänker till exempel på de som var med förra året, då känner jag att de måste ha en utmaning. Spelar de en typ av karaktär det här året så måste de spela någonting annat det här året. Så att det är ju den liksom pedagogiska utmaningen. Så det är liksom inte egentligen vem som är snyggast och bäst, utan det handlar om att jag ska försöka se någonting hos alla och försöka lyfta dem som inte hade en stor roll förra året, kanske behöver ha en stor roll i år liksom, för att de passade där. Ja, det är skärpen på väggen bakom nu. Ansvar. Tom! Hur tycker du det går med alla grupper i detta projekt? Och vissa... Ja, jag kan inte svara på... Det är skitsvårt. Jag kan inte ha den frågan. Ta bort den.